Ja, då har vi kommit till årets andra pristagare. Har i ett intressant samarbete använt något som är en restprodukt i en annan regional produktion och lyckats åstadkomma en sällsynt smakrik ny produkt. En produkt som har en rolig historia, som ser trevlig ut och som smakar ännu mer. Välgjort, saftigt innehåll. Balanserad sälta, bra syra och sötma bakom en härlig yta. En kultur som säkert kommer att fungera alldeles utmärkt lokalt, men produkten har definitivt potential att jäsa och växa sig större än så. Årets andra pristagare. Virvel. Är ett jättegott bryggarebröd från Sörmland. Grattis. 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 Tack. Grattis. Damerna får ta den. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Förutom att jag är otroligt glad att jag träffar på Anders. Och att jag träffar på att jag kände Kerstin. Och att ni... Ja, jag är ingen tävlingsmänniska överhuvudtaget. Jag trodde inte jag skulle kunna uppamma någon slags känsla för tävling. Och sen så när vi helt otippat faktiskt vann den här sörmländska finalen så tänkte jag, shit, jag är snart 55 år, jag är tant, nu jävlar ska vi vinna, känner jag. Och jag vet inte, vi har bakat på och vi har försökt göra någonting otroligt spännande utav produkter från tre stycken passionerade hantverksföretag. Det är vad vi har gjort och jag är jätteglad att ni också tyckte att det var gott. Alltså det är det här som vi strävar efter hela tiden, det här samarbetet mellan den som tar fram råvaran och den som sen förädlar vidare. Det är det vi pratar om på alla matträffar och så. Prata med varandra, hitta på någonting tillsammans. Det är skitkul. Jag började som ölbryggare hemma i källaren för 25 år sedan. Och tidigt då så hittade jag ett recept på det man då kallade för dravlimpa. Som vi nu kallar för bryggarbröd. Och jag insåg att det där brödet är otroligt saftigt och gott. Och jag förstår inte riktigt varför det blir så gott. Men sen har ju Maria då höjt det där till nästa nivå. Med liksom sina kunskaper om att göra ett gott recept. Så att vi är glada och stolta för att stå här.